Välkommen tillbaka gamers, till mig Smutsen. Vi spelar Star Wars Fallen Order. Vi avslutade lite abrupt i förra avsnittet. Visst, det var ungefär lagom längd, men vi hörde ju massa grejer. Oj, nu hoppar jag också. Uppifrån, dottern började gå på toa. Hon hade gjort illa foten dagen innan, så hon hoppade på en fot och dunkade en jävla massa. Men nu har vi agerat ut det där. Och vi kollar kartan bara, vi ska vidare. Vi ska åt det här hållet. Det är låst där ner, det struntar vi. Vi ska vidare åt det här hållet och vi bara påspullar oss hela vägen till Kingdom Come. Vi tar en extra sving här för säkerhets skull så vi får riktigt bra momentum och sen hoppar vi. Och sen bara, wow, det var ju nice. Fallen Order, Star Wars. Oh, vad får vi nu då? Får vi en till så här stimpack? Du är uppe i 5 nu! Nice! Det behövs! Woohoo! Och sen skulle vi självklart vilja ha fler vad heter det, skill points att placera ut just för att kunna få mer hälsa och maximum of steam canister increased. What the fuck are you? Okej, vi bara tar oss in i värsta isgrotten här. Det stod ju sig Ice Cave innan, men den där jäveln, det var ju något spännande. Vad är du? Okej, grymt. Here it comes. Stop running. Dodge this. I'll hit you. Just you wait. Aj då, jag ska dodgea lite sen. Dodgea lite tidigt. Can't feel it. You aren't tough. Va? Jaha. Wow, du! Ah, come on, man! Seriöst, han använde ett move! Jag gjorde vad jag kunde för att ta mig därifrån och sen one-shottade han mig. Jag hade ju... Ja, reawaken, men jag får inte upp någonting. Seriöst, vad är det här? Alltså, jag känner mig så här helt... Va? Det där var ju skitskumt. Jag tänkte, ja, skit också. Nu får jag en smäll, men vad jag... Det här spelet har en del tekniska bekymmer. Ja, nu börjar den ladda, okej. Ja, det kanske var tänkt att det här skulle ske. Okej, jag förstår. Ta det lugnt, easy. Det här var part of the game. Jag skulle göra det här. Jag skulle fastna där. Det går säkert att döda honom av det, men det är... Eftersom jag inte dog. BD1 är borta. Inga stimcams. Jag verkar inte ha en lightsaber. Jag är i fängelse. BD? Någonstans. I'm all alone. Find a way out of here. Wherever here is. Okej, det värsta. The Tomb of Mictrull. Jag vill säga, det är ju BD som gör mig. Okej, vi börjar väl här då bara. Something back there. Vi börjar väl plocka ner allting här. Power cable? Oh yeah, it's power cable. Okej, den verkar... släpp den! Nähä? Power cable, ska power cable... Ah, nu! Bigga-dugga-dugga! Så, just det, vi har ingen. Kom ut nu eller? Tricky. It's tricky, tricky, tricky. Here's cold. Stale. Might be deep underground. Ooh. Whoever locked me up took my lightsaber. Gotta get it back. Uh-huh.
Men jag vill ju ändå ha loot. Och där har vi crabs. Crabs. Han har spasmer eller så... Jag ser ingenting här inne. Okej. Varför har de låst in massa djur och jag? Jag bara typ dominerar. Domination nation. Är det en till power cable? Jag kan pulla. Okay. Vänta, interact. It's got power now. I got power now. Kan vi trycka på någon knapp eller? Någon knapp, det borde gå att trycka någonstans. Ja, det var inte jag. Det där var inte jag, jag är oskyldig. Okej, okay, den... Jag bara kollar runt där. Där kan den in. Fucking sneaky pussel. Släpp! För den verkar ju bara gå åt ett håll. Det här jävla pussel. Okej, okay, den verkar bara gå så där. Bra, då har vi ju löst det. Den blinkar, det känns ju som att jag skulle kunna trycka där. Den har power där. Frågan är, nu... Precis, ta bort den där. Kan vi, hur, vart kan vi komma med? Kan vi komma med den hela vägen bort hit? Det kunde vi. Då kollar vi. Nu fick den power. Okej, okay, nice. Då tar vi dig hit. Enklare, nu börjar det hända grejer här. Men jag satte ju inte sista kabeln någonstans. Men ja, strunt samma. Vi är ute efter våran liksom lightsaber. Vi har ju i alla fall våra kraften har vi ju kvar trots att vi blev av med typ allting som är viktigt för oss. Feels like I'm being watched. Ja, välkommen ut till verkligheten snart. Ja, det är ingen mening med att utforska någonting eftersom det är BD som har typ låst upp alla kistor eller något sånt där. Wee! Oh du, det var i sista sekund jag hoppa. That's not good. Whoa! Whoa! Kom den eftersläntar också. Ingen mer. Ingen mer. Det var ju skitgrymt ja. Det bara faller massa ja, form av djur ner. Okej, okay. Då är frågan om vi ska... Över här. Vi tar första naturliga avstickaren här. Vi kom väl inte in? Jo, vi gjorde det. Okej, okay, ingenting här. Okej. Okay. Den första naturliga avstickaren var helt åt helvete fel. Go for it! Whoa, kom du med! Kom. Hallå, sluta kasta ner grejer! Det var inte schysst. Har vi någon... Hur långt kan den här gå? Okej, den kan inte gå längre än så där. Alltså det är det var. Vad fan är det som försiggår där uppe? Så vi släpper den ut i. Nej, släpp den. Ja, vi ska få springa med den då. Wee! Ja, vi kunde använda den som BD. BD? BD one? Is that you? I found you. Are you okay? Let's get you out of there.
Okej, det såg ut som att det var någonting uppe, men det jag ser... Okej, ska vi se om vi kan komma upp där då? Självklart kunde vi det. Här fanns det någonting att plugga in i. Yes! The Puzzle Master Solver! Vad får vi lära oss nu då? Oh, I'm happy to see you too. Same goes for you. Let's get that restraining bolt off of you. Nu är vi tillbaka, the team. Nu ska vi bara ha lightsabern. Let's get out of here before the same happens to us. Okej, då vet vi om de här som ser ut som vandrande soptunnor. Underground jail är ju såna så här elgeneratorer har vi fått lära oss, som tur är. Då kollar vi kartan då lite snabbt. Escape the underground tunnel, jail menar jag. Jailed dungeon. Ordo Eris, är vi på en annan planet eller? Okej. Okay. Over here, BD. BD, slice it. Slice and dice. Thanks, BD. Okej, där kommer vi inte igenom längre. Vi aktiverade the force field. Hur kan vi komma upp till den nu då? Nej. Oh, what the fuck are you? Det här borde jag få någon form av... Jaha. Få någon form av achievement för. Skilled move. Då vänder vi oss om. Aj! Han vägg där. Lightsaber, still messy. Men hallå, så du är ju... Akta liken. BD1, let's slice it. Shortcut anlagt. Nu ska vi bara kolla en grej här. Om han kan scanna något utav de här djuren här borta. För han scannar ju en del. BD scannar ju en del. Han har ju den här förmågan att scanna. Okej, den här spindeln är ju groteska. Men hade vi inte någon som... Okej, vi går inte in och stör någon. Nej. Buffalo. Okej. Alltså om vi inte kan slåss, det är ingen mening. Ooh, det var en... Hej på dig. Hey, someone in there? Hi, Chuma the Nago. Where are we? Hoppa, Sorkomo Kili Uba, Shakpudu. Jack Pudu! Sork Tormo? Stuta Karkina Tonda! Tonda! Okay. I guess you're good. Yes! Hey, Shuta! Hey, Shuta! Okay, vi vet om att han är crazy. Ja, bra. Vi vet om att han mår inte bra. Jag älskar att det bara faller. Det lät som att det kom någon bakom mig. Åh, nu vibrerar det min telefon. Nice. Alltid trevligt när den vill ha uppmärksamhet. Så, five. Vad? Den ger power dit. Det var power dit. Okej. Okay. Vi kom inte dit. Det var ingen annanstans att plugga in just den här. Don't fall behind. Du ville göra någonting här, såg jag. Eller? Ja. Sla... Overcharge. Okej, nu pumpar den. Och så tar vi loss den. För att ge den här. Ah, fy fan, jag är så... Oj, shit! Okej, nu åker jag upp.
Hear that? Sounds like someone is home after all. Oh shit! Regenosians! Hey, det är den mongoliska rockbanden. Vi har en skill point. Och vi behöver ha två för att kunna få mer additional life och mer life. Två skill points till. Vi ska resta så vi får våra fem. Undrar om man hade kunnat besegra den där droidsen som tog oss hit. Men det här måste vara här. Mongoliska rockbandet. Zork Tormo! We had action on how long it would take me to get here. And who are you? Who am I? I'm Zork Tormo, baby. I'm the boss of this operation. You have greasy forearms to thank for bringing us together. I will. As soon as we get out of here. We have a special challenger for you tonight. An enforcer from a bygone era. Okay. A Jedi! Let's see what he's got. Oh, somebody get baby his toy. Yeah, we got a lightsaber back. Come here, Nuff. Show? I'll give you a show. I smell blood and honey! Tonight, we celebrate those fallen challengers of the past. And the great sacrifice they made to make us all rich. Whoa. I don't know. This is gonna end one way or another. Ta lite lugnt, för den där exploderar ju lite också. Okej. Okay. Top it up! Okej, okay, vi tog hand om första typ flerögdade grodan. Vi fick massa sån jävla... Vad heter den? Jaha, det är därför det faller massa lik. What the fuck are you? Går det bra än så länge i alla fall. Okej, okay. Spider-Woman. I don't. Whoa, I didn't see the fucking träsktroll. Ska jag rolla åt sidan, okej. Okay. Det här blir ju... Kör musik till den här. Tänkte att jag ska ta hand om en först. Ajå. Och det kändes som att spindeln var lite lättare att göra det med. Ajå. Det är hyfsat lätt i alla fall. Oh, grand design på den här. The best is yet to come! Is that all you got? Nej, jag tror inte det, va? Kom igen nu! Oh fuck, där kommer ju Dash Orb igen. Okej, då ska vi inte... Okej. Take that. Up here. Time to collect. Åh, oh, vad usa. Jag ville bara heala. Okej.
Får spela om alla de här jävla mobsen också. Fan också. Det är uselt. Jag trodde att jag skulle få tillräcklig distans, sen blev jag röd och bara rusha mot mig. Men nu när vi väntar så här, har ni tittat så här långt? Glöm inte att subscriba. Jag vet att typ 6 av 10 av er som tittar på mig inte subscribar. Mm-hmm, dags att ändra på det. Droppa gärna en kommentar också, så svarar jag på det. Så om ni har några frågor eller något sånt där, eller självklart ska ni likea videon, så hjälper mig. Men då kör vi igen då. Det första vi gör är... ja, skönt att vi slapp ju. Här är vi, skönt. Kom igen, få den här, få den här. Woo-wee! Okej. Here it comes. Oh, you're in trouble. Look at those objects. Well, I'd like to see that again. Go ahead. Nu ser det ut, nu har vi flytt. Kom igen nu. Kom igen nu, du är snart död så. Bam, bam, bam! Det var det jag skulle gjort förra gången, men jag tror frågan om det gick. Scan, scan it! Dash orb defeated. Och här kommer! Oh god damn! The great escape! I'm coming! I'm coming! I'm coming! Bla bla bla, vi drar! Om vi missar någonting, skiter vi drar! Bye bye, bye bye Lera! Fan vad grymt! Det var ju skitgrymt! Snyggt escape! Men jag funderar på varför man har en så här jätte... ja, är det för att man ska kunna flyga in massa monster så här? Ja, jag tänker bara själva... designen på... ja, det är ingenting jag tycker bara för det. Designen på Greece. Själva planeten, man säger så. Yeah, they're an ugly group, huh? They smell like used droid oil. At least you're okay. Yeah, a complication we could have avoided. Luckily, we found you. We have another complication. The Empire knows about the holocron. That's not good. The entire mission is now at risk. And I had a nice chat with the second sister, Trilla. What did she tell you? She told me you betrayed her to the Empire. Is it true? She'll say anything to jeopardize this mission. Is it true? She was my apprentice before the purge. You should have told me. We're getting an encrypted message from Kashyyyk. Mari. Cal, we found Tarful, and he is willing to meet you. That's not all. The Empire overran our position at the refinery. Saw retreated off-world. Some of us have joined the Wookiee fighters in the forests. Be careful. You too. Yes! Later. Later. We have our lead. Okay, this is fine. Everything is gonna be fine. Tillbaka till Kashyyyk då. Oh shit, vakna upp med en sån där jävel. Det kan inte vara kul. Can we talk? I don't know what's going on between you and her. I mean, I figure it's some kind of Jedi thing, but I don't think this is the right time for it. It's not any of your business. I think it's my business. And we're all in this together, aren't we? Yes. Hey, Cal. I made a mistake. And I almost got you killed. What? I'm sorry. I mean, we all make mistakes, right? Well, maybe not you. Everybody makes mistakes. Hey, cut her some slack. I'm not saying do it for me, but you two are the best thing that ever happened in my life.
Before you came along, all I cared about was a tight hand on a stiff eater. That's a game term. I know what it is. Cal, life's not a game. Before you two, all I cared about was myself. Easy money. Now it's different. It's for the cause. Objektiv är det. Mitt tar för imorgon Kashyyyk. Vi gör väl det, vi följer den här storyn så var. Kan vi typ... Om vi trycker här, ska vi se... Hey kid, nice one on the seed collecting. But the terrarium still got plenty of room. Vi fick en till, ja. Get out there and get me some seeds. Sure, Grace. Seeds. Whatever you say. Did you say seed? Jag tycker det är ett ypperligt tillfälle att runda av detta avsnitt. Kom tillbaka så landar vi på Kashyyyk. Och ska mita Tarful hette han, va? Ja, grymt. Vi säger det så. Droppa kommentar, like, subscribe om inte redan gör det. Och så syns vi. Demon.